Tjenare och hjärtligt välkomna att vara tillbaka till dagens avsnitt. Ja, hände inte så himla mycket, men jag fick ihop tanklocket i alla fall på 745an. Det var inga bekymmer. Jag tog några som har frågat hur jag gjorde. Så ser om jag hittar. Ja, det gjorde jag här. Jag tog nämligen en sån här M5-bricka. Och så klippte jag precis så att den var så nära kanten det kan komma här. Då fick jag ju fram det här hålet som det här stiftet då, så det går i tankmätaren. Så värmde jag den med rimacken så den blev precis rosa. Och så la jag den i locket så att den liksom la sig på den lilla plikten, så smälte den faktiskt fast där. Då byggde jag på den med ungefär en millimeter till. Så att, ja, så gjorde jag. Så nu sitter han ju och det funkar jättefint. Ja, så det är det jag har gjort. Sen ligger ju fortfarande en innerskärm kvar. Jag måste montera en ny innerskärm på min 70, för jag råkade nudda ett rådjur här och då förstörde jag hela på min gröna då. Så jag fick rådjuret att träffa här ungefär. Då gick hela den här plasten sönder på min skärm och så åkte lampan in. Ja, så då fick jag byta skärm och grejer på min gröna. Men ja, så är det ibland. Och då fick jag ju ta bort innerskärmen igen, så jag får montera den. Men det var lite stressigt därför som jag var tvungen att ha bilen nästa dag. Ja, och här står den röd fortfarande. Ja, får jag se. Hoppet är ju inte över än men alltså så är det ju. Så att, ja. Jag hittade en finare ventilkåpa. Så jag tänkte jag skulle sätta dit där på den här. Han ser lite finare ut i motorutrymmet. Jag hade en som var pulverlackad nämligen, så tänkte jag, men den kan jag ta. Så har jag bara tvättat den och så la jag på lite silverfärg på den. Eftersom den är pulverlackad men den var lite matt tyckte jag. Så jag håller på med det. Fräschar upp en lite helt enkelt. Det är inte fel det heller. Jag har inget annat att göra, så jag får gå såna här småpula och hitta lite grejer jag kan pilla med. Lite laddning av batteri och jag har kollat glykoliken och det är lite så allt möjligt gött. Så jag har faktiskt nu kan ni ju se hur sätena ser ut. Jag tog bort de överdragsklädseln i fram i alla fall, men inte i bak, för jag vet ju att de är väldigt dåliga. Men sätena ser ut så här då. Men jag har faktiskt ett handsfack också. Jag tänkte jag skulle gå ut och hämta det, för då kan vi bulta dit det, för det har jag totalt glömt faktiskt. Jag har ett handsfack. Vi går ut och hämtar det direkt. Det är lika bra. Jag saknar bara ett bläck på den. Kallt där också. Nej, jag saknar ett bläck till den nämligen. Men jag får tillverka ett. Jag tror inte jag har något sånt bläck. Faktiskt. Men jag är så välig. Så vi ser. Bara starta lampan här inne. Men gud vad jobbigt. Så. Och där ligger min kardan då till. Nu ska vi se vart vi hade den. Den har vi här. Där har vi den. Här har vi den. Här. Här har vi ett handsfack. Det är bara det bläcket tillbaka där. Men det kanske går att tillverka. Jag kan göra en stor bricka och så viker vi den. Det känns ju lite naket i 67an. Gör det faktiskt. Så. Känns lite naket med att man inte har den. Känner jag. Där nere står då
ventilkopan. Eller ja, precis. Nej, jag har ju den här. Det kunde vara lite trevligt att få dit en sån faktiskt. Det är just den här. Ja, jag ska visa er. Men lite special de här. Sitter nämligen en järnstång där. Och så ska den skruvas dit med här då för att hålla själva. Men vi kan testa med om vi tar en bricka. Kan vi dra ihop den dit kanske? Han behöver alltså vara 11 typ. Så stor. Han behöver vara 20. Nu ska vi se. Jag vet inte hur stor en bricka jag har här. Den här blir nog guld. Den blir nog guld. Så gör man så här. Så, hämta en hammare. Kan nog ta en lite mindre där kanske. Får se. Så kanske. Bara så jag får en kant där så att han har något att ligga på. Så. Så där. Ja, den lär ju inte lossa i alla fall. Eller vad tror ni? Jag tror inte jag heller. Så jag bara hämta en ruv. Eller en skruv som det heter. På fint språk. Så vi ser, vad tar vi för något då? Hade ju varit nice, men och det ska egentligen vara en jättekraftig typ karosseriskruv. Har jag det förresten? Jag vill inte sätta hit gängat, det ser ju lite så jag ser om jag har någon karosseriskruv där som är så pass stor. Den blir nog bra. Här har vi en potentiell vinnare. Här har vi en jättefin. Svart och fin. Den blir nog jättebra, så ni ser. Jag lägger upp den. De är inte så lätta att jobba med de här. Om jag ska vara ärlig. Du vet, det finns liksom ingen struktion eller det gick kvar för skröven. Så vi ser. Då får vi lägga den bakom där sen och så får vi dra den rätt igenom. Så får vi hålla emot den sen. Ja, det får vi göra. Så. Sås. Vi ser. Man kan bara snurra dit den där några varv. Så ja. Hänga den där. Nice. Nice. Så blir det så. Drar jag bara åt den
Kolla vad bra det blir. Oj, oj, oj. Jag knackar till den lite. Så ja. Nu är vi liksom hemma. Nu är vi hemma snart. Här, vad bra det blev. Och bara hålla emot den i bakkant där. Så. Tada! Så drar vi fast den med 2 skruv där och så ska det egentligen sitta en hållare här i kanten, men det har jag ingen. Så vi får hänga upp den bara i den då. Jag har inte den hållaren där. Skulle jag haft det så hade jag satt dit den naturligtvis. Men jag tror det ser lite trevligare ut när man har det. Den här sitter där under. Det... Så jag ser om jag har några skruv bara till det. De behöver vara jättekorta så de inte går in i tankmät eller vad heter det? Batteriet. Eftersom det är så pass nära där vid batterihyllan. Här har vi ju 2. Alltså det är synd att jag inte har 2 likadana. Det hade varit ultimata. De svarta jag hade det, de är nog lite för långa. Jag har ju 2 här annars. Så. Det får bli 2 karosseriskruv där. Så kommer det se ut i alla fall. Jag går in. Alltid lika roligt att sätta upp de här. Och sen är det mörkt som bara den. Ja, inte väl det. Jag vet att belysningen ska funka. Det är ju något som verkligen fattas i Amazonerna. Det är nog förvaring för att lägga in grejer. Så. Det var en. Det andra hålet då, där. Jättebra ställe i och för sig att sätta jorden på. När man har till en stereo eller någonting. Nu är det bra med de här 2 hålen. Ha! Nice! Så ja, vilken skillnad det blir. Så det är. Nu fick vi dit den. Jag har väntat på länge att få dit den. Så! Släcker vi. Sådär. Så. Jag tänkte alltså få stå här inne och torka nu i några dagar. Men... Så. Kanoners. Vi ser om den här har torkat där nu då. Ventilkåpan. Eller vad tror ni? Jag gör så bara kolla varför det var en sån. Känns som att det är skugga på kameran, men det är det inte. Ja. Titta. Det blir vackert. Vilken skillnad det blir. Jag la på lite. Vad heter det? Packningen ligger ju redan så att det är ju bara att lägga den på plats. Så. Screws. Torkar vi av skruvarna lite. Det är ju inte fel.
Så det ser ju lite bättre ut. Absolut. Precis som man inte har bara kastat ihop bilen, men så är det ju inte faktiskt. Jag vet inte hur många timmar jag har lagt på den här bilen. Det är ju ett antal timmar man har lagt. Så är det ju helt klart. Men det är ju det. Skulle man inte lagt de timmarna så hade han ju varit på skroten nu. Så att ja. Sen får man väl överväga om det var värt att lägga de timmarna eller inte. Jag tycker det var värt det i alla fall. Alla dagar i veckan. Något som jag lite ångrar faktiskt, det var att jag inte, när jag ändå så hade ur motorn, eller när motorn inte satt i, så skulle jag tagit och målat motorutrymmet. Det är något jag ångrar faktiskt. Men ja, jag vill inte plocka isär för att göra det igen när man säger så. Så där. Sen har vi det. Ventillocket ligger där borta. Vet inte om det har torkat här än. Jo, det har det. Det har det. Så. Glider på så lätt. Så vi sätter dit ventilkoppslocket också. Faktiskt. Och det ligger ju stålull i de här. Eller ja, något stålullsnät av något slag. Ligger det i dem. Och det har jag precis tvättat ur faktiskt med avfettning och så lite brake clean. Går att återanvända det stålullet. Eller så får man gå in och hämta stålull. Hos morsan eller tantar där hemma eller stålull eller något som alla har hemma. Det är väl ett tillbehör för våra kastruller. Men ja, stålull funkar jättebra. Så där. Nice. Får vi lite bling på toppen där så blir det bra. Kolla. Oj, vad bra det blir. Så. Så där. En tillkoppa dit. Skönt. Ja. Ja, det var väl typ det. Sen väntar jag faktiskt. Jag väntar på en knapp som ska komma nu. Till kombin. Jag kommer få en knapp till den. Beställ den. Jag ska sätta den faktiskt. Tanken var att jag skulle ha en långspak då med knapp uppe på. Men det, nej. Jag får sumpa det faktiskt. Jag får sumpa den idén. Vad jag göra? Så det kommer få bli en knapp precis till höger om ratten, tänkte jag. Då blir den som en... Ja, det är en uppfärgad... Ni ska få se den sen när den kommer. Jag får det säga för mycket nu bara. Men den kommer nog bli riktigt snygg faktiskt. Så det kommer bli en knapp där. Och så har jag dragit läna och det. Och då tänkte jag att jag skulle ha ett vanligt hel- och halvljusrelä, tänkte jag. Men det har ju säkert några stycken ligger här. Ja, här ligger ett till exempel. Tar vi ett sånt här. Jag tror det räcker. Sen är det vissa som säger att jag ska mata med plus eller om jag ska mata med minus. Jag vet inte riktigt. Just nu så har jag ju... jag ska gå med en pluskabel in i den här i alla fall. Och så plus. Och så har minus då som jag liksom aktiverar med. Så att man aktiverar med minus. Eftersom nu slipper man ju kortslutningar. Det var faktiskt Göran som sa det till mig. Han tyckte att det lät som en bra idé. Eller ja, han tyckte att det lät som en bra idé. Men sen är det att jag är ju inte så stark på min
elkunskap. Så att jag har lite ångest redan av att bara börja tänka på det. Sen har jag jättemycket med kabelsatser och sånt som jag har fått av en som heter Ingvar. Jag har inte hunnit alltså att kolla på det än. Jag har massor med grejer. Här har jag en påse som jag inte... Nu är det så att jag har ju liksom tappat minnet lite på vart allt det här ska vara. Så att jag... Ja, jag vet inte. Jag har massor med grejer. Jag tänkte jag skulle försöka modernisera min 70 lite sen till våren. Men efter jag är borta med den här nu så kommer nästa projekt in. Och det blir ju faktiskt, jag tror att det lutar åt en 65 kombi Amazon. Fast den har jag haft det förut. Men det är den motorn som jag har där, den ska vi stoppa i. Sen ska vi byta fjädrar, stötdämpare vill han byta. Han vill ha sänkningssatser precis som jag på min kombi. Jag tänkte då kan jag hjälpa honom med det. Så sätter vi dit fjädrar och stötdämpare. Sen byter vi motor och ja, det är väl typ det. Sen ska han göra en framvagninställning också. Det vill han göra sen då. Men det... Så är tanken i alla fall. Så att så fort den här är klar då kör vi in kanske hans kombi eller så börjar jag med mitt nästa projekt som jag vill börja med. Ja, det är för sig, det är ju kombin också. Måste jag också fortsätta med så är den färdig. Men det är lite lackproblem med den. Men jag tänkte att jag skulle vänta med det till våren. Ja, lite skärmkanter i bak där som jag ska rätta till på bägge sidor. Och sen har jag lite på tröskel. Någon liten fläck som har blivit. Jag tror det är någon som har kört i något där. Jag tror det. Känns så. Men jag ska bättra på såna här jättesmå ställen. Men det kommer jag få hjälp utav förhoppningsvis. Jag är inte så duktig på det med lacken. Kan jag säga. Just slipningen är inte min grej alltså. Men lackera det går bra. Slipa är jag inte... Nej, jag är inte 100 på det. Jag är lite osäker på den biten. Ja, så är det. Men sen får jag önska en riktigt fin och trevlig tredje advent. För det är idag. Och idag ska vi fira våran dotter. För hon fyller 10 år imorgon. Hon fyller 10. Så att... vi var inne på... kontroll med henne här i veckan. Och allting ser ju jättebra ut. Så att det är skönt. Det är väl... det är 3,5 år sedan hon blev medicinfri om man säger så. Då gav de inga mer mediciner till tösa. Så att då är det liksom 1,5 år kvar ungefär. Så vi har lite kontroller kvar då. Men än så länge så går det bra. Det går jättebra. Ja, så är det. Ja, men vi hörs och syns på nästa video så får vi se hur det blir. Sen så, ja, vi får se vad det blir helt enkelt. Ha det gött, så hörs och syns vi och god jul. Hej!